This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Jag heter Marcus Kova med MMA-nytt och Studio MMA här på Extreme Couture i Las Vegas inför tryouts för The Ultimate Fighter. Det var hela Sverige representerat från norra Norrland till södra Skåne, Helsingborg, Malmö, Gävle. Göteborg. Och, eller Gävle, slash Gävle. Vad heter det? Slash Gävle. Ah, så Finland. Var ligger det någonstans? Ovanför Stockholm. Och Pani, Banzai. Tack. Från Helsingborg. Från Helsingborg och Köpenhamn. Och Emil, ni tränar ihop i Köpenhamn? Nej, det gör vi fan inte, Matt. Jaha. Sådär, ja. Nej, det gör vi inte. Ni tränar inte ihop? Nej. Men ni har tränat ihop? Ja, det har vi någon gång. Har vi gjort. Rullat en gång. Var det någonstans? På Frontier kommer jag vara. Ja. Okej. Okay. Hade du varit närmare för att åka till Malmö och träna istället för att åka en och en halv timme till Köpenhamn? Nej, jag gillar att träna i Köpenhamn. Vi har bra träning och en bra ny coach där borta. Har du något båtpass då som ni kommer över från Helsingborg? Ja, så jag har ju pendelkort. Sådär, man kan åka pendelkort till Danmark. Silvan, vi var på det här för 2 år sedan ihop. Vad har hänt sedan dess i din utveckling? Jag har blivit lite bättre på allt, men nu tränar jag på American Top Team. Det var första gången efter tryoutsen så jag åkte dit och tränade. Men så nu har jag varit där i 2 år då och tränat och det går framåt. Det känns bra. Emil och Pani för första gången. Om du kan ge dem ett råd för måndagen, vad skulle det vara? Ta det inte för seriöst, försök bara ha kul och liksom, det är inte upp till er om ni kommer in eller inte. Det liksom, ni kommer göra bra från er. Sen är det bara att det är producenten som väljer och som kommer in. Och det är väl liksom, precis som vilken casting call som helst. Liksom. De behöver en som är rolig och en som är ful, så du har chans fortfarande. Och de behöver en som är elak och en som är snäll. Men första gången bland tjejer, behöver inte ha något record om man säger så. En proffsmatch springer om man har vunnit den eller förlorat den. Du kom in med 3 vinster. Tror du att du kommer vara en av de bättre huset? Ja, alltså jag tror jag kommer ha bra chans och jag är lite annorlunda. Jag menar, jag är en muslim från Sverige som fightas. Det är inte alltid man ser det. Och sen är jag från Iran, så det är coolt, tycker jag. Så 2 saker som man kanske inte ska säga i USA då, eftersom jag inte är på så bra term med Iran och så vidare. Men ja, för Sverige hade det varit kul TV och du skulle varit den tredje svensk i så fall som kommer med. Emil? 4-0 record. Det ser ju bra ut för att komma in i huset. Du vet vad som ska hända imorgon. Ja, yeah, som Sivan sa, det är en kul grej liksom. Kommer jag med så är det ju sjukt kul liksom. Men det är ju inte hela världen om man kommer med. Eller inte. Men det är en stor chans. Så det är bara in och kötta. Det är det jag tänkte. Det sa jag igår. In och kötta, det är precis det som gäller. Yeah. Det är coolt faktiskt. Det är inte många som har sån stöd hemifrån så att ens mamma åker med till Las Vegas och är med som stöd. Stöder de det mycket hemma också när det kommer till just kampsporten? Ja, hon är helt galen. Hon så här, ringde mig en dag som hon bara, du, jag har köpt biljetter till UFC Stockholm, vill du med? Så ja, visst kan jag hänga med. Så hon är fan större så här, idol av MMA än vad jag är nästan. Så det är kul, hon stöttar mig bra där hemma. Så. Har du sån stöd hemifrån, Silva? Nej. Vad tycker de? Grejen i början så tyckte de att det var... Jag sa att jag håller på med karate för att det lät bättre. Det, liksom, det accepterar de. Men sen, det ser bra ut tycker de. Men sen berättade jag att jag håller på med Marik, tyckte de inte om. De ville att jag skulle bli läkare eller någonting. Men nu när de ser att det går framåt så faktiskt så... De frågar hur det går och de vill att det ska gå bra för mig. Så det är kul. Ja, just från Iran. Vad du kurd? Men just när det kommer till utbildning och så vidare, det är viktigt, men kan man inte vara MMA-fighter och doktor? Jo, men grejen, jag gillar bara att göra en sak. När jag tränar så fokuserar jag bara på träningen och inget annat. Vad ska du göra annorlunda i år än vad du gjorde förra året till och med? Jag ska vara otrevlig mot producenten. Faktiskt, riktigt otrevlig ska jag vara. Jag ska få honom att gråta. För jag ogillade dem sist och nu vet jag att jag ogillar dem, så nu kommer jag vara på dem. Du sa faktiskt en grej efteråt, du sa att jag aldrig gör det här igen. Jag vill lite
sälja ut på det billiga sättet, den här våran sellout, och jag gör inte om detta. Du tänkte om? Nej, jag tänkte inte om. Grejen att jag vill inte ens göra det här egentligen, men de på ATT vill att jag skulle göra det, och UFC vill också att jag skulle göra det här, för eftersom, även om det är inte de som vill att jag kommer in, men de säger att det är en bra marknadsföring och det kommer väldigt mycket medier runt om den här säsongen för att det är tjejer med då. Vad tycker du om det, att tjejer ska med? Jag tänkte på Panjas intämte det här också. Ja, exakt. Jag vet inte. Det ska bli kul. Jag respekterar dem. Nu har jag sett några matcher på UFC. De har haft 2 matcher då, så de har levererat båda gångerna. Men vi får se om coachen kan lära mig någonting. Kanske en armbar och någon judokast, men inte mycket mer än det, tror jag. Vi frågade faktiskt Ronda Rousey igår. Frågade jag, vad tror du att du kan lära ut till killar? Och det har egentligen ingenting att göra med en kille eller tjej, men hon har kanske inte så mycket erfarenhet inom MMA som du sa. Du har jättebra tränare på 18-10, ni har bra tränare i Sverige. Men självklart så tycker du att tjejer ska få med på detta. Men vad tror du är annorlunda? Vad tar tjejerna med sig in i huset mot vad killarna tar med sig? Alltså jag tror inte det kommer bli så där jättemycket annorlunda, men det här med att Ronda inte kan lära ut. Hon har ju inte så mycket MMA-erfarenhet, men hon har bra mentalitet. Hon är ju en olympisk fighter. Hennes coacher kan tillbringa väldigt mycket. Ja, men mycket mentalt. För om du inte har huvudet med dig in så kan du inte fightas. Emil, du sa någonting om Big Brother och därför du var här. om du kom in i huset, vad skulle du se fram emot och vem skulle du helst vilja ha som coach, Kat eller Ronda? Nej, jag hade självklart haft Ronda Rousey. Varför Emil? Jag vill lära mig the bully grip. Här. Det är hon alltid gör. Nej, skämt åsido. Men Ronda, hon verkar vara cool tycker jag. Hon verkar vara soft. Och hon har ju bra liksom coacher och allt det här. Men det spelar ingen roll liksom, vem man har, tror jag. Jag tror båda är på bra nivå, så båda har bra coacher, så det spelar inte så stor roll. Vi såg för 2 år sedan inte så mycket, men några clowner som var där som egentligen inte hade någonting att göra. Precis som man kollar på American Idol så finns det några som har blivit tillsagda att de kan sjunga, men de kan inte sjunga. Som kom dit utan record, som har sagt att de har till slagsmål på gatan och så vidare. Det har blivit stoppat lite på grund av att man måste ha ett winning record, man måste ha 3 matcher minst som är på kördag. Tjejerna behöver inte det. Tror du att det kommer vara mycket clowner där imorgon? Jag tror att det kommer inte finnas någon riktig mellanskillnad där. Antingen kommer det vara jättebra eller väldigt mycket sämre. Jag tycker det är tråkigt att det är inte samma krav på tjejer som det är på killar. Att vi måste inte ha 3 matcher. För det var det jag utgick ifrån. Att jag kollade på killarna. Så jag bara, ja, men då är det väl för tjejerna också. Så jag hade ju lite så här på strået. Men jag känner mig säker när jag går in. Och ja, du har ju matchats bra och tränats bra i Sverige. Och det skulle nog ganska upp. De säger att det inte är så många tjejer som kommer imorgon som kanske är lite bättre. Däremot killar kommer det vara väldigt mycket, just 135 pounds som är väldigt stor viktklass också här i USA. Men Sivan, tror du att det kommer vara mer folk den här gången än vad det var sist? Nej, jag har svårt att tro att det kommer vara mer. Det var väldigt många sist och det var ju första gången liksom jag hade 135 pounds. Och jag har svårt att se. Det är många av de talangerna är redan i UFC. Det är inte många. Det är säkert många som på en lite lägre nivå som försöker komma in, men de bästa är redan i UFC. Så det är ungefär en 10-tal, kanske 15-tal sådana liksom, som utanför UFC som är riktigt bra. Man snackar om det här med marknadsföring och få med på den här showen, och nu då att den har varit på Fox och så vidare, den gratis marknadsföringen, skjuts som man får i sin karriär. Vi har tränat mycket ihop med Hamid, ni känner Hamid också, som är nu mer känd bara som Akira. Men man ser, visst han har flyttat till New York och tränat med Frank Gegga och blivit mer professionell, men visst har det blivit en skjuts i hans karriär. Vad är det viktigaste om man nu kommer in på showen och visar, förutom att man kan slåss, tror du? Ja, alltså det har ju varit mycket så här personlighet, och som Akira, han gjorde ju det, han sålde sig själv, och nu jag tycker han har blivit riktigt bra nu. Jag är imponerad som fan att han har förändrat sig mycket sen på de här 2 åren, så ja, han har ju omrinnat sig med liksom bra personer, och det märks verkligen att tränar man med de bästa så blir man bra liksom, så han har gjort ett bra val. Och det gjorde du också när du flyttade till Florida och American Top Team. Vad är den största skillnaden mellan att träna på kanske mindre professionellt team, även om kanske kvaliteten är lika bra? Men vad är största skillnaden mellan de stora professionella teamen?
Det är organiserat och de vet hur man ska bygga upp fighters. De kan hjälpa en ekonomiskt också. De har coachat så många fighters och byggt upp så många fighters. Så att jag är liksom inte den första som de bygger upp eller den första som de kastar in i UFC. Jag var inte redo för ett år sedan, men de tog att jag är redo nu och det tror jag på dem. Liksom, för att de säger att när UFC så ska du vara där tills din karriär är slut. Du ska liksom inte förlora 3 matcher och åka ut. Så att jag litar på dem. Får ni kolla på den andra tjejmatchen i UFCs historia igår. Misha Tate mot Kat Zingano. Om du gick in där igår, nervositetsmässigt sett, kvalitetsmässigt sett, professionellt mässigt sett, tror du skulle hålla den nivån de höll igår? Ja, det kan jag absolut göra. Jag har ju striking på min sida. Och någonting jag har som kanske inte jättemånga, jag har väldigt mycket ringvana. Jag har matchat, tävlat jättelänge för att vara 21. Jag har bra mentalitet. Jag är oftast underdog, men jag vinner någon alltid. Men det de visade igår, det var rått, alltså det var brutalt. Teknikmässigt kan jag nog tillföra mycket. Och jag tror jag är en sån person som behöver brytas ner och byggas upp om igen för att komma tillbaka. Jag behöver en smäll för att, du vet, komma igång. Och jag tror jag kan tillföra det. Det är tufft. Så Sylvan kan ge dig det på morgondagen. ni såg också, såg ni matcherna? Jag vet att du såg matchen, Emil. Såg du matchen igår också, Sylvan? Ja, jag såg matcherna. Ja. Vad tyckte ni om tjejmatchen? Jag tyckte det var bra. De köttar bra, liksom. Det är kul. Det är kul när de bara biter i tandskyddet och så bara kör dem. Så jag gillar det. Det var en bra match, men det är en sak som Pannen sa. Man märker att tjejerna inte har riktigt någon ringvana. För att, jag menar, i mina ögon går du inte där som Misha Tate gör. Det är bara för att du är inte tillräckligt kall. Du gör så bara för att du är så nervös. För där såg det ut ungefär när jag körde mina första matcher. Men annars tycker jag det ser bra ut. De har bra fysik och de är explosiva och bra tekniker också faktiskt. Väldigt bra teknik, och det var ju Fight of the Night och publiken stod upp när de gick matchen. Jag ska vara helt ärlig, personligen jag respekterar och tycker de är suveränt duktiga, men jag har lite svårt att se två väldigt vackra kvinnor som slår sönder varandra, och det är bara min personliga åsikt. Vad tycker ni själva om det? Ja, det är det jag tänkte också faktiskt på det, för att de blir alltid sönderslagna. Jag tänker, när jag kollar på killarna så blir de inte alltid sönderslagna. Det är bara för att jag tror inte de har ett riktigt bra försvar, men förhoppningsvis så kommer de lär sig det, att de får bättre försvar. För att de ser verkligen sönderslagna ut. Men det läker, så att de kommer vara snygga säkert om en månad. Dr. Sirman kan fixa det sen. Ja, det är sant. Vad tycker du? Ja, det är synd. De är ju rätt vackra. Alltså. Det får man ju fan säga. Så det är synd att de håller på att få krokiga öron och krokiga näsa. Men ja, det tillhör ju. Svar på... Svar på tal, Pani. Ja, men du kan se mitt ansikte. Alltså, jag har bilder på mig när jag var yngre. Jag såg bättre ut innan. Man har ju tagit stryk i sina dagar. Det har man. Men det kan nog ligga någonting i det Sivan säger. Vårt försvar är ju inte som killarnas. Alltså på den nivån. Det är det inte. Det finns väldigt få tjejer som kan försvara sig. Men... Det jag tänkte säga också, det att matcherna är väldigt underhållande eftersom det är på en lite lägre nivå. Och jag tror om 1 eller 2 år när tjejerna kommer vara riktigt bra, då kommer de få se ut som killarnas match. Nu är det krig för att... De vill fighta sig in i husen, de vill få respekt. Nej, det är liksom... Men jag tror det blir mindre krig när 2 stycken är riktigt bra. För kolla på titelmatcherna så är de aldrig sådär riktigt krig. Förutom när Ben Henderson kör, tycker jag. Men kolla på Aldos matcher mot Edgar, så det är väldigt tekniskt, det är väldigt... metodiskt, och det är väldigt lite, liksom tempot på en lagom nivå, att det går aldrig så här överstyr som det är där på tjejernas match. Men precis som GSP också. Men jag tar ingenting från dem, de är grymma, men jag tror att det kommer försvinna med tiden när de blir lite bättre. De är bra, jag säger inte att de är dåliga, men... Precis, man måste respektera slag lite mer. Man ser ofta, väldigt sällan, någon som går in som mot Chris Cyborg till exempel, med det försvarstekniken vad är det? Balls to the walls tänkte jag säga, men det funkar kanske inte för tjejer, men ja. Åt det hållet. I alla fall, imorgon ska vi in på The Ultimate Fighter-uttagningarna för Tuff 18, så kommer vara första gången vi har tjejer med, och den kommer vara på Fox. Och om ni kommer med, hur långt kommer du? Jag ska vinna. Emil? Ja, om jag kommer med så ska jag inte bara komma med. Jag ska gå hela vägen, annars är det inte lönt. Liksom.
vinst. Jag har redan bestämt mig redan. Jag har skrivit ner det. Jag har gjort det. Håll på kylskåpet. Sen va? Tuff, 18. Jag själv? Nej, jag börjar träffa kompisar. Jag kom inte med på American Idol i år heller. Vet inte varför. Jag har lite svårt med höga C. Tänkte jag, kör dit. Träffa lite kompisar. Gratis mat. Någonstans att bo i 6 veckor. Perfekt. Ni får se resten, hur det går för alla svenskar och resten av folket också inför tuff 18 här på MMA Nytt. This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. Betsafe.com, Europe's only online betting site for MMA.